Det sjunde och sista kännetecken som Martin Luther lyfter fram när han spanar efter kyrkans synliga närvaro är korset. För mig är korset ett tecken på Guds medlidande med mänskligheten. Och där medlidande finns och där lidande finns, där är Kristus närvarande och där är kyrkan närvarande. Den här påsken så kommer ett extra lidande att tillkomma för en del av oss eftersom vi inte kommer att kunna fira påsk som vanligt, som vi brukar. Du är välkommen att fira påskens gudstjänster digitalt med oss här i Uppsala domkyrka. Vi ställer inte in vår verksamhet, men vi ställer om vår verksamhet så att du tryggt och säkert ska kunna delta i påskens gudstjänster. Korset står i centrum under påsken. Men inte bara korset, utan framför allt den tomma graven och Jesus seger över ondska, död